Var bor du? Jag bor i Kalmar. Vilken adress har du? Jag bor på Timmermansgatan 14A. Bor du i lägenhet, villa eller radhus? Jag bor i lägenhet. Vilken våning bor du på? Jag bor på andra våningen. Hur många rum har du? Jag har 2 rum och kök. Trivs du? Ja, jag trivs bra. Nej, jag trivs inte.